Idag gick regeringen ut och offentliggjorde att 15 miljarder extra skulle gå till regioner och kommuner i detta läge. Det här också som en del av vårändringsbudgeten. Man aviserade också fler satsningar under kommande år. Det här är mycket välkommet för att vi ska kunna upprätthålla en bra välfärd i denna mycket svåra situation. För Skellefteå kommun skulle det här innebära ungefär 70 miljoner för år 2020 och som sagt, mycket välkommet. I tisdags gick Skellefteå kommun ut och sökte efter personer som vill och kan jobba i Skellefteå kommun utifrån att behov uppstår. Vi ser redan nu jättemånga ansökningar. Jag är jätteglad över att ni är så många som vill komma och göra skillnad i denna unika situation. Vi har ju väldigt många olika arbetsplatser och som ny i vår organisation ska du kunna känna dig trygg i att du får en bra introduktion. Dels så håller vi nu på att ta fram olika typer av introduktionspaket, bland annat inom vård och omsorg. Och här kommer att finnas både webbaserade introduktionsprogram, både lokala och nationella som produceras av exempelvis Socialstyrelsen. Skyddsutrustning är just en sån sak som har fått mycket uppmärksamhet den senaste tiden. Och Skellefteå kommun håller just nu på att utbilda experter inom basal vårdhygien och för skyddskläder. Och Folkhälsomyndigheten har också nyligen uppdaterat sina riktlinjer för hur man ska använda skyddsutrustning ifall du möter någon som du tror är smittad av covid-19 eller är smittad av covid-19. Och det här är välkomna riktlinjer. Här kommer också Region Västerbotten att utfärda särskilda riktlinjer för det som gäller också i länet. Det är viktigt att vår personal som jobbar inom vård och omsorg ska kunna känna sig trygg att gå till arbetet. Folkhälsomyndigheten kommer dagligen ut med nya råd och anvisningar och aldrig har det varit så viktigt som nu att följa dem. Vi ser en stor smittspridning i Sverige och därför är det viktigt att var och en tar ett eget personligt ansvar. Sedan tidigare har allmänna sammankomster över 50 personer förbjudits och vi tittar hela tiden på att anpassa våra verksamheter utifrån de här riktlinjerna och vi ser att de här riktlinjerna utvecklas dagligen så det är viktigt för oss som verksamhet att hela tiden anpassa oss efter det. Igår genomfördes också andra omgången av Företagshjälpen, en webbsändning där du som företag kan få svar på dina frågor utifrån rådande läge från olika experter. Sedan igår har vi haft ungefär 1500 visningar och det här är också en sändning som du kan se i efterhand via Näringslivskontorets Facebook-sida. Som jag berättade förra veckan så har ju också vi lokalt gjort ett paket med ett antal åtgärder för att stötta de lokala företagen. I veckan kom också Region Västerbotten som vi är en del av ut med en satsning för mindre företag på 25 miljoner kronor och de mindre företagen räknas som där de har anställda upp till 9 personer. Allt det här, kommunens åtgärdspaket och även regionen kan du hitta på vår webbsida med en särskild ingång för företag. Slutligen vill jag påminna dig om att det råder besöksförbud på alla våra vård- och omsorgsboenden. Det råder besöksförbud i hela Sverige. Nu behöver vi verkligen jobbas åt för att skydda våra äldre. Vi har helt unika tider, men om vi hjälps åt så kommer vi också att klara det här tillsammans. Men det handlar nu om att följa de råd och föreskrifter som finns.